was back on the end of the video. It was with Visa and also dead. Visa! Come back up first! First, we said hi to Jaime, Jacka, so need to undrar. Okej, det här är min gamla leksak. Funkar fortfarande, jag cyklar på den fortfarande. Jag kan visa. Ja, den är lite trasig. Ja. Nej. Ja, det går inte lika bra. Ja, men så. Det kan inte det. Ja, men det går ändå att cykla på den. Fast jag ser plats. Ja. Jag har bevis på att jag inte trampar på med fötterna. Titta! Och så här kör jag! Jag vet inte om ni hör mig, men så här kör jag! Anders, det här är det! Jag såg, det var min brorsa Hampus. Tjabba! Vi tar en paus tills vi är tillbaka. Inte nu. Okej, då är jag tillbaka igen. Jag ska bara flytta på min jacka en gång. Visa. Yellow element. Det där är till trappan. Men Hampus ska ju sitta med och köra, men vi kommer inte visa. Nästa video tar vi det. Och vi får. Vad ska vi säga? 16 likes. 16 likes, eller 6, så visar vi med vi kör och Hampus sitter där i. Ja, då kommer jag timma så. Ja, men ha en sån bra dag. Eller vänta, nu måste jag tänka, har vi inte glömt någonting? Just det, här visar hur vi håller upp den. En grip, alla andra knitar. Och här bakom är en liten skilt, om vi skulle få ut på vägen. Och det här är till för att inte regn ska droppa på oss, men det regnar. Nej. Ja. Fumma på mig nu. Men det var det här allting som jag hade för avsnittet. Ha en så bra dag och hej då!